Med den här filmen så vänder jag mig till bara några av er, kanske till just dig. Söker du ett deltidsarbete? Är du social och utåtriktad? Drinner du för demokratifrågor? Bor du i Hissingsbacka eller Tuve? Pratar du arabiska eller somaliska? Här är jobbet för dig! Ja. Ni ser rätt, Göteborg stad söker alltså demokratiambassadörer De vill anställa hela sex stycken Så vem som helst kan söka så länge man bor i rätt område och pratar somaliska, eller arabiska eller något annat språk Man måste inte göra det, ska tilläggas, men det är meriterande För saken är att man ska gå runt i området och prata med människorna som bor där Man ska vara social och utåtriktad, och man ska helst känna de som bor där Man ska vara en del av samhället man ska tugga tugget, snacka snacket, prata med vad det nu är för några som bor där på vad det nu är för några som bor där vis. Och det är det som är hela avsikten. En demokratiambassadör ska få människorna där att rösta. Och Det här är viktigt därför att väldigt få människor som bor i de här områdena röstar. Det är alltså invandrartäta områden. Områden med få svenskar. Men de som röstar där jag har tittat lite igen här nu på statistiken och de som röstade där senast och valet innan och valet innan det De röstar till väldigt stor del rött. De röstar alltså på de partier som idag styr Göteborg. Och nu tycker de som styr Göteborg att det är dags att de som inte går ut och röstar än gör sin plikt för partiet. Man ska marschera ut tillsammans och lägga sin röst på det socialdemokratiska arbetarpartiet. Och det här är inte nytt på så sätt. Det är väl vare sig nytt att kommuner gör det eller andra. Jag har själv stått och tittat en valmorgon hur unga socialdemokrater har samlats i ett invandrartätt område och delat upp sig, gått från trappuppgång till trappuppgång och i princip slitit ut människor. Man har inte slitit i dem, men man har gått, knackat på, sagt Följ med mig ut och rösta, gett dem valsedlar, här ska ni rösta. För det är nämligen som så här att det socialdemokratiska partiet har länge bedrivit en väldigt, vad ska vi kalla det, invandringsvänlig politik. Och det gör man ju inte bara för att vara snäll. Det måste vi ju komma ihåg. Det är, det är väl klart att man inte bara vill vara snäll, de är ju politiker. Det finns ju en tanke bakom allting. En tanke. Man tar inte hit Människor från hela jorden för att de bara ska sitta och lyfta bidrag. Mm -mm. Nu är det dags att betala! Nu får man betala på det sätt man kan och det gör man genom att gå till vallokalen och lägga sin röst på det socialdemokratiska partiet. Sen kan man i lugn och ro få sitta i fyra år till och inkassera. Inkassera från den välfärd som Socialdemokraterna så gärna betalar ut till sina valboskap. Göteborgs Stad vill nu anlita sex människor för att få fler i de invandrartäta områdena att gå och rösta. Hur ska det gå till? Ja, det står att det är bra om man är intresserad av samhälle och demokratifrågor, men framförallt att man känner människorna på orten. Man ska glida runt, ta en kopp kaffe eller liknande. Det är 20 timmar i månaden det handlar om. Det är alltså inte något enormt slitsamt arbete. Men, det finfina här är att samtidigt då som man kan få fler människor att rösta, så har man också trollat bort sex stycken arbetslösa. Sex stycken arbetslösa har blivit sex människor med sysselsättning i de invandrartäta områdena där allt för få människor arbetar. Är det inte fiffigt? Kommunen betalar pengar till sex personer på de invandrartäta orterna för att de ska få människor att gå ut och rösta underförstått på Socialdemokraterna <laughs> Kan det bli bättre? Invandringen är någonting som kostar väldigt mycket men uh, nu har man i alla fall sett till att sex människor kan komma ut i arbete Sex människor som pratar arabiska eller somaliska kan kommunicera med eh, människorna som sitter där ute på orterna Fantastiskt, är det inte? Och sen när valet är över, ja, då är jobbet slut Då finns det inte längre någonting att göra för de här sex människorna, då kan de gå tillbaka och sätta sig oavlönat och hänga med sina kompisar Men förhoppningsvis då, hoppas Socialdemokraterna, så har de förmått människor att rösta rätt, det vill säga rösta rött det behövs alltså sex människor som inte talar svenska, eller ja, de ska tala svenska för att de ska kunna kommunicera med sina chefer på kommunen Men som talar även andra språk, för att kunna kommunicera med människor som inte talar svenska Man ska få människor som inte talar svenska att gå och rösta Var finns rimligheten? Vi har människor som inte kan svenska Vad kan de då om det svenska samhället? Vad säger att de kommer rösta på någonting som är bra för oss? Varför är det så viktigt att släpa dem till valbåsen? Varför? Jo, därför att sannolikt så kommer de rösta på ett parti som lockar med mycket bidrag. De kan tänkas rösta på ett parti som vill ha öppna gränser så att det blir lättare att ta hit sina vänner och avlägsna släktingar. De kan tänkas rösta på ett parti vars kandidater tillhör deras klan eller deras eh, religion. Men de kan inte tänkas vilja rösta på någonting som i på det långa loppet är bra för det svenska folket. För de bryr sig inte om... Varför skulle de annars ens inte ha bemödat sig att lära sig det svenska språket? De kan inte det svenska samhället, men ändå ska de luras iväg och rösta. Det här är socialdemokratisk politik. Man tar hit mängder av människor för att de ska rösta Så vad kan jag säga? Rösta inte på Socialdemokraterna Socialdemokraterna är inte svenska arbetares parti De är inte någon svensk parti Socialdemokraterna har andra intressen Och eh, om du tittar på det här och har blivit en eh, demokratiambassadör så kan jag bara säga Grattis! Lycka till med nya jobbet! Efter valet så är det sparken som gäller. Då är du inte intressant längre. Då behöver de inte dig. Så eh, kämpa på! Om du är en av Göteborgs nya demokratiambassadörer och inte vet vad du ska göra av alla pengar som du kommer att rulla in på ditt konto så får du jättegärna ägna en tanke åt eh, mannen bakom den här lilla filmen. Du kanske har tittat på filmen utan att eh, tänkt söka jobbet så får du jättegärna också stödja min informationssatsning. Jag eh, har massa nya idéer på gång och jag eh, ska försöka utveckla det här konceptet och eh, behöver investera en del. Så stöd mig jättegärna via Swish och då är Swish numret 073-50 440 Alltså 073 50 90 440. Du får också jättegärna sprida den här filmen så gott du kan Sprid den hej överallt, sätt upp en projektor på stan och visa den på någon enorm vägg eller sprid den på Facebook och liknande. Du kan också följa mig på sociala medier Jag finns på Facebook, Instagram, Twitter, VK och så vidare, diverse allehanda, alla möjliga ställen och ehm, jag räknar inte med att alltid finnas där, utan när du ser den här filmen om några dagar så kanske jag är borttagen från några, men innan censuren slår till så finns jag lite här och var, så hjälp mig att nå ut till fler människor och jag är dig evigt tacksam. Tack för att du har tittat!